Okej, nu ska jag testa lite effekter här. Och de är så roliga. Alltså, det som är så bra med den här är att man kan ändra effekter när man väl spelar in. Det är så kul. Okej, nu har jag redan sett de här. Vänta. Till exempel den här. Wow. Den här är lite tråkig. Liksom, jag får inte ens vad den är till för. Vad är det här? Ja, den här är ascool. Wow. Man ser ut som ett spöke. Okej, vad har vi mer? Ja, den här. Och den här är också tråkig. Oh. Den här är läskig. Kolla mina ögon. Hallå. Hey, fuck you. Vad har vi mer? Nej, jag vill ta bort den där. Så där är askul. Där. Nu kanske jag måste testa. Nej. Oj. Kolla. I'm a kissy cat. Nej, den funkar inte så bra. Alien. Kolla, om jag blundar så gör den också det. Fast nu funkar bara ena ögat. Hallå. Du. Nej, ful. Nej, tråkig. Vad har vi med? Ja, de här. Där. Nu är jag Blondinbella. Nej, skojar. Men det är ju så här Kissy style. Hon skulle älska den här effekten. Sen har vi Robot. Sen har man I'm the king. Och det är så coolt. Man kan liksom göra så vinklar den sig så. Sen har vi klassiska skägget. Det var alla effekter. Peace out.